Det är ju lätt att vara fågelskådare och titta på fåglarna när de flyger. Men det är mycket svårare när man är sportfiskare och kollar hur fisken simmar under vattnet. Men det är exakt det vi ska göra nu. Oj, jävlar! Vad fan är det? Vi kommer ismeta här nu en dag. Och sen kan ni GoPros på olika spön. Och sen ska vi se om vi kan få en inblick i den undre världen. Vad som faktiskt sker under vattenytan. Vi har gjort det här tidigare. Jag och Sara, vi sänkte ner kameror när det var öppet vatten och varmt ute. Men den här gången, då är det polarvinter kan man nästan kalla det. Det är is och vattnet är iskallt, så fiskarna kommer garanterat bete sig annorlunda. Sen kommer vi ta allt material vi har samlat ihop och gå igenom och reagera på vad som finns där nere. Men nu tar den! Nej! Jo! Det här har vi lärt oss väldigt mycket på tidigare, så jag hoppas att ni kan lära er ett och annat efter den här videon. Men innan vi börjar fiska ska vi läsa några snabba kommentarer från er. Och Samuel Fish han skrev och undrar när nästa video kommer. Och sen vill han också ha en hälsning från mig. Så jag, Samuel Fish, hej på dig, nu kommer hälsningen från mig. Och nästa video, den kommer på nästa söndag. Vårt mål det här året är att släppa en video varje söndag. Pimpy D, han skriver att det vore kul om jag tog med Sara och Hanna till verkstaden och designade ett nytt bete som vi sen kan ha i webbshoppen. Och ja, bra tips där, men faktum är att jag faktiskt håller på nu och designa ett nytt bete som kommer komma ut i webbshoppen inom snar framtid här, så det blir spännande. Och fixaren, han skriver frågan när det kommer en ismyttevideo. Och här har du faktiskt en ismyttevideo, men vi har faktiskt ett par fler på G. Vi ska snart spela in 24 timmars fighten när vi fiskar från is. Den kommer komma någon gång i mars. Och sen så ska vi spela in förmodligen när vi fiskar och fångar abborre från isen. Så det kommer komma mycket ismyttevideor framöver. Mattiboy, han skriver att har ni inga bloopers? Och jo, det har vi. Ni har ju sett mig fastna i sumpen och det kan man ändå kalla för en blooper. Så skillnaden är liksom att vi tar med dem till skillnad från andra så här kanaler och tv och sånt. Vi är bara dassiga hela tiden så det blir många bloopers. Det här är bästa känslan när man kommer fram till sjön tidigt på morgonen. Det är inte ett enda moln på hela himlen. Och man bara känner att så här, ja, huggen ligger i luften. För det kommer de verkligen, nej inte i luften, de är under vattnet. Men alltså huggen är på gång här. Inte nog med att det snart kommer bli solljus. Bara titta på vinterlandskapet. Så här ska det se ut mitt i vintern när man ska ut och ismeta. Det kan inte vara de bästa förutsättningarna för att fånga stora gäddor, men man vet ju inte. Men det här är mycket bättre än sitta inomhus och titta på tv. Som vi snart kommer göra då efter vi har materialet. Det bästa ismetet brukar ju egentligen inte vara nu så här tidigt på året när det är massa snö och lite kallt sådär, utan det brukar vara på våren när snön har smält av och det blir lite varmare ute, för då blir de aktiva liksom. Men vi har ändå fått väldigt många stora gäddor alltså vid den här tiden, så det är lätt värt ett försök där. Jag kan säga att den här, den kommer vara till stor användning idag. Jag köpte en liten sån här spade nu så man kan skotta upp runt hålen. Man måste ju ändå se liksom vad som händer där nere. Så öppnar vi ett fönster till den undre världen. Då kommer det komma en stor jäkla gris där och bara... Jag känner mig som en liten tomte som ska pulsa igenom typ en meter snö mitt under midvintern så här inför jul. Men ja, vi får väl se. Midvintersnatten kölde hård. Gäddorna sova i enslig vass, gott till morgonens timma. Som är nu, så nu måste vi ut med spöna fort här. Bara dra! Jag känner det att det var jobbigare att pulsa den här djupa snön än jag trodde, så jag får ta av mig den här jackan. För vasta som finns det är att börja svettas när man fiskar eller när man ska gå ut, och sen så ska man sätta sig och vänta på fäll. Om man är helt dyngsur, då börjar man frysa. Så inget svett här när man går ut. Bra att du kommer med proffstips, Tobbe. Jag litar på dig, så jag har inte heller jacka. Jag har bara en sån här liten underjacka på mig. Ja. Det funkar bra. Ja, du är underlägsen alltså. Okej, ja. Vi får se, säger jag bara. Du brukar ha en stor trut på morgonen så här, men den minskar ju när jag rycker ifrån sen och drar alla grisar. Som tur är så är det ju inte jättelångt till sjön härifrån. Och nu så går det bra ner för spacken. Tobbe, nej! Du för fan, jag kör på dig nu om du håller på sådär, gå på knölar och sånt där. Nej, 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 nej
Nej! Nu kommer din rulle frysa. Så går när du kati och säger att jag är, du är överlägsen och sånt. Dra bara. Nej! Nej, säger jag bara. Det var inte bra, Edvin. Nej, varför gör du så här? Alltså, jag vet inte. Det, där, det är inte överlägset alls att göra så där. Det tycker jag inte. Det här är det ju värsta som finns. Om det här börjar smälta och sen så fryser det, då kommer typ rullen att frysa och sen så kommer en gädda ta möten, dra ner spöet här för att rullarna låser. Så det här måste jag ta bort ASAP. Slå sönder rullen istället. Ja men du, det är borta nu. Det var tur att det var sån här, inte blötsnö utan typ pudersnö. Kunde ha slutat i katastrof, men det blev succé istället. Ja då Edvin, det ser ut som att bli en bra dag idag. Ja men det gör det alltså, det är så vackert nu när solen går upp lite på träden så här och det bara... Och helt stilla med. Så man hör ju nästan så här pling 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 pling. Nej! Det är vatten! Det är stöp! Nej! Det är en massa vatten och skit, det kommer ju frysa sönder hela pulkan! Hjälp mig! Hjälp! Hjälp mig! Jag frys skiten ur min pulka alltså, jag pallar inte mer! Det funkar inte det här! Alltså det här är som att dra en bil! När det är stöpis, alltså vatten under snön, så kommer det under pulkar och fryser. Och det måste man ta bort med jämna mellanrum, annars är det som Edvin säger, och dra en bil ute på sjön. Åh fy vad det har frys! Ja, så någonting. Hittills har det ju inte gått jättebra för oss, men det är bara så att jag tycker att börjar det gå dåligt på morgonen, ja då brukar man bli belönad av en stor gädda senare på dagen. Så vi får hoppas att det är så idag. Det här var något av det jäkligaste jag har gjort. Nej, här blir bra. Alltså det var då topp 3 av de jobbigaste gångerna att gå ut till ett ställe att fiska på någonsin. Det här var vidrigt. Ja, ni ser ju på mig alltså. Det var det värsta jag gjort på i år. På typ 20 år, kanske 26 år också. Jag är helt, alltså ni ser, jag är sunkig alltså. Jag kommer typ inte orka ut spöna nu, men alltså om vi inte blir belönade nu, då vet jag inte vad. Jag vill inte se mer snö, i alla fall inte där vi ska sitta. Så jag bara skotta upp. Alltså det är inte lite snö. I should have took the boat. Jag behöver återfuktning nu, annars orkar jag aldrig sätta ut spann. Åh, vatten. Inte iskallt heller, för det är en termos. Åh, det var gott med ljummet vatten alltså. Det blir intressant att se hur tjock isen är. Nu tar vi och kollar här. Den är tjock, det kan jag säga. Ska vi kolla då hur tjock den är. Jäklar, den är ju rejäl ändå. Ja då. Så jag skulle nog säga att den är 20 cm eller någonting. 20 cm kärnis. Håller för en lastbil att köra på utan problem. Kan till och med en stridsvagn. Varför tog vi inte bilen ut då? Ja, det är en bra fråga. Väldigt många timmar senare här nu så har vi ingen tid att förlora. För den tiden har vi redan förlorat. Så nu ska vi inte förlora mer. Ska sätta ut spö. Jag skulle ju tagit på mig mössan, men jag, ser ni? Jag har is i håret nu. Det har fryst här, så det får vänta lite. Så jag har kommit fram nu till exakt där jag vill ha mitt spö, för här är en het spot. Det är liksom på djupkant ner mot ett grund här. Så jag börjar skotta upp lite. Vi ska strax rigga upp de här spöna med undervattensriggarna som vi ska försöka filma hugg med. Men innan vi gör det så tar vi och sätter ut varsitt vanligt spö här så att vi fiskar under tiden. För det tar ju lite tid att fixa med de där riggarna.
Det är bra att ha ett spö i liksom. Här är inte så jättedjupt heller, så jag brukar lägga mört ungefär 2-2,5 meter över botten, så fiskar den bra på både lite så här halvpelagiska gäddor och bottenlevande gäddor. Jag känner mig verkligen het nu. Alltså det kommer inte dröja länge tror jag inte innan det fäller. Det liksom ligger i luften känner jag. Efter all vårat kämpande här så kommer det liksom och ja, ge tillbaka till den. Så nu är det bara att vänta till det ska bli så här. Och då kommer jag bara springa, det kan jag lova. Den som säger att fiske inte är jobbigt och att det bara är lat maskar som fiskar, den har aldrig provat på ismeter mycket snö. Så. Här, lite längre in, så har vi vass. Och sen så ett grund typ lite längre ut och sen så dalar det ner. En djupkant ner till typ 10 meter. Och just nu så sätter både jag och Edwin som är där borta typ på mitten av den där djupkanten. Det har varit effektivt att köra på det stället här tidigare. Så vi får hoppas att det levererar även idag. Jag gör nog precis som Edwin och sätter den typ så här någon meter eller två över botten. Blir lagom det. Nu har vi vas i tål som fiskar, så nu är det väl bara att gå in till kanten och göra det som vi faktiskt skulle göra idag. Då var ju att se om vi kan få en stor fisk som hugger under ytan. Här tror jag det blir bra. Alla har ju hört att gäddan, den lurade vassen, det vet man ju på det latinska namnet, lurus i vassus på gädda. Så jag tror att ska vi ha mest chans till och få, vi heter det, hugg på film, så ska vi sätta dem med kamera precis vid vasskanten här. Det blir ju väldigt mörkt under isen när det är snö på, särskilt när det är så här mycket snö. Så jag tror det är superviktigt om vi ska kunna se någonting på GoPro:n att vi skottar upp. För det blir ju liksom som ett fönster ner till under vattnet. Nu när Tobbe har gjort allt jobbigt jobb här och skottat och grejat, då kommer jag när det blir lite mer bekvämare här. Så nu tar jag och gör hålet till en undre världen. Nej! Vast! Du har skottat i onödan! Vi tog för långt in. Du har skottat helt i onödan, Tobbe. Ser du något där nere? Det... Ett litet vaststrå är det. Det var verkligen tur att det går här, för att annars hade du fått skotta upp en ny ruta, Tom, och det hade inte du velat göra, va? Nej. Måste jag ha två hål nu när vi ska filma här och ner med den hemliga kamerariggen här? Det är inte så hemlig kanske, men ni ska få se hur den ser ut sen. Nej! Ännu mer vass! Det är nästan lite vasst här nere. Är dina skämt inte? Så vassa! Nu när vi har gjort två hål här så tycker jag att man ska, eller man ska, tycker inte jag, det är inget tycke, utan det är väldigt mörkt ju närmare man kommer botten. Så vi kommer sätta mötten ja, precis under iskanten, så att kanske bara en halv meter under iskanten för att få så mycket ljus som möjligt, så man verkligen ser alla gäddarnas tänder när de kommer och bara nafsa tag i mötten. Vi köper ett säkert kort, en liten mött, det får man oftast flest fäll på. Ner i ryggfenan så här bara. Och sen ner i hålet. Till den bästa delen här då. Det är undervattensriggen. Och den ser ut så här. Det är en sån här GoPro-stav. Som man kan köpa som är ungefär en meter lång. Teleskopisk så. Så fäller man ut den. Som vi redan har gjort här. Så. Sen låser man den. Och längst ner. En GoPro-kamera här då. Som man ställer i rätt vinkel. Så att den filmar rakt på mörten. Och sen har vi lite säkerhetsåtgärder här då. Ja. Angelina, väldigt bra att ha. Är stark som björntråd. Och sen ett gammalt angeldon här som liksom hasp. Om typ gäddan skulle så här åka runt den här pinnen och liksom börja slita i den. Då vill man ju inte att hela pinnen ska åka ner i sjön. Så den här sätter vi fast på isen här med lite is på. Nu åker kameran ner här. Det bara bubblar. Undrar om det bubblar av gädda där nere. Tror du? För att få rätt vinkel på pinnen med så kan man ta en sån här stor limklämma och spänna fast den i så. Så kan man lägga den sådär och ställa in precis vilken vinkel man vill ha. Mörten är rakt fram så. Sätter jag kameran liksom riktad mot den så får man komma ihåg liksom så man inte vrider runt den här. Så tar vi
limklämman. Så lägger man den så här. Kolla här. Alltså det ser ut som vi har gjort där innan. Det har vi i och för sig gjort ett par gånger, men ja, det blir bra på det. Ja. Ja. Vems? Din tror jag. Det är fäll! Ja, det är fäll! Det är på det första spöet på det stället jag trodde på. Han sticker inte igen. Han stod mörten! Mörtsjuv! Jag blev så glad ett stund, ganska länge också. Och nu bara uppgiven. Mm, det var en stor. Så säger man alltid när man tappar dem, men jag vet att det är stora här på den här spotten. Skit också. Det var ju lite synd att vi inte satt i någon GoPro just det där hålet. För då Elin, kan du sett att du hade losat din drömfisk där. Men vi får väl ta och gå tillbaka och sen så sätter vi ut på resten. Det här spöet ska vi ha vår gamla hedliga Waterwolf. Vi har filmat massa coola saker i Norge med. Så testar vi lite olika. Se vad som fungerar bäst. Nu startar man ju så här inuti. Så man måste ta bort den. Och sen trycker man bara på on-off-knappen. Tills jag lyser en grön knapp där. Då trycker man på räck. Och när den börjar blinka då filmar den. Det här är ju mycket enklare med Waterwolf jämfört med att köra med GoPro. Men det som är coolt med GoPro är att man ser ju när gäddan kommer från sidan. Det här filmar ju bara rakt ner. Men det här blir ju bra. Först åker mötten ner. Sen kommer Waterwolfen. Och sen kommer sänkorna. Nu ser det där bra ut. Jag bara sätta ut den sista nu då. Nu fiskar alla spön, så är bara på med jackan och sen så sätter sig ner och mysa i solen. Men vi är energitorskar båda två. Hjälp! Hjälp mig! Inte att vi ska fiska någon torsk, men vi är inte torskar på att ha energi heller. Nej, men vi behöver ha energi för att äta. Energinivåerna är på botten nu här. Måste ha i med mat fort här. Varm mat med i termos här. Det är trevligt när man isfiskar så här. Lite kyckling, pannkaka kanske. Så lite ris. Så här ser det ut. Alltså ni kan ju gissa i kommentarerna vad det här är för någonting. Det är knappt så jag själv vet, men gott var det. Stod ju hundmat på förpackningen, det såg ju jag. Ja. Det är alltså allt som är energi nu. Jag skiter i vilket liksom. Hundmat, kattmat, gäddmat. Jag tycker det bjällrar. Du, Elin, det fäller borta. Det fäll. Nu. Släng maten. Min mat blir kall. Släng maten. Släng maten. Du förstår lugnet. Du fick första försöket, Edvin. Nu är det min tur att försöka sig på och överlista gäddorna. Spring då. Den kommer hinna spotta innan du är där. Ja, det var det du fick göra när du spottade ut maten. Du, det fällde precis längst ut också. Jag har dubbelfäll. Det är dubbelfäll. Precis mitt i matpausen. Tur, Tobbe igen. Åh, det tar lina. Ja. Ja. Den är där. Är det där? Kör vi då. Åh. Jag har den. Yes, Tobbe. Jag har den, Edvin. Det är så liten är det ju inte. Nej. Men jag har ju fäll där borta. Också. Nu är nubbmisstaget nummer ett. Och lägga rullen ner här på marken. Då blir den blöt. Då är det kört. Då gör man så här. Så gör man. Bra tips att komma med. Jäklar, ni är fina då. Ja. Det är väldigt fina färger. Men Edvin, vi måste skynda oss. Vi har ju tillfälle. Varför får du så mycket fäll i latin, Tobbe? Jag vet inte. Jag fick ju bara en liten aptitretare där borta nu. Hej då med dig. Och så skyndar vi oss, Edvin. Spring vidare till nästa fäll. Ja, det går ju. Vad bra. Nej, nu slutar den att spotta. Men nej, den var där. Den var där, stanna. Men nu för... Oh, jävlar! Jävlar! Ja, den är stor. Ja. Den är det. Ja. Den är bättre. Nej, det är den inte. Den kändes stor, eller? Jo, den är lite bättre. Eller? Det är gummiband. Men nu körs det liten igen.
Spännande att se vad som kommer upp på hålet här. Här kommer någonting. Nej. Ja, jag fick den. Ja, okej, det var inte samma storlek. Jag tyckte det var större. Men den var lite mindre. Men det är fisk, alltså det är huggperiod på gång nu. Tänk att du kommer på kameran här nästa fält. Ja, den här sitter ju perfekt här. Kan inte sitta mycket lättare. Kan typ ta av dem med fingrarna här. Nej, men du går ger inte på något dumt nu. Jag tror vi struntar där. Vi tar tången. Tång, gädda, krok. Du, den satt ändå. Ja, den satt. Som berget. Men ja, inte så mycket mer att kolla på den. Jag släpper tillbaka den. Får du simma och hugga på en mött som är en kamera på. Hej då, ha ett bra liv. Ser den där chilla lite. Och sen så gör man så här, trycker ner näbben. Då simmar den iväg. Det känns så himla hett nu. Alltså det är ju det. Det är ju riktigt hett nu. Min mat behöver inte gissa vad det är för någonting, för det ser man lätt. Kyckling och sen så lite ris. Innan var det ju dubbelfäll som fällde mig så jag inte fick äta. Men nu hoppas jag att det inte blir någon mer fällande dom, för jag är så himla. Nu måste jag bara äta här. Fäll! Fäll! Det är på mitt spö! Ja, det är återbäringen, eller på att säga. Jag fick en chans till. Han går. Inte så mycket. Vi ska se här. Den är där. Den är där. Ja då. Jag har den! Har du fisk, Edvin? Jag visste att jag skulle få återbäring på det här spöet och det fick jag. Revansch i alla fall. Det är bra att det är aktiv fisk i alla fall. Alltså, kommer de och liksom börjar att hugga och greja så här som de gör nu, då är det bara tidsfråga innan det kommer en bättre fisk. Har den? Fin gädda ändå, så här mörk, väldigt mörk för att vara den här sjön. Brun sådär, liksom i tonen lite, eller tången. Ja då. Jag har med, men den är så djupt inne i mina fickor här. Så, ja, skönt alltså. Nästa är på kameran, det vet jag, jag känner i mig nu. Ska vi se om nostricket som Tobbe pratar om funkar? Ja. Han bara, du rör inte min näsa, säger jag till dig. Så sticker han. Edvin, det är fäll längst bort. Jag hörde något bjäller. Det här är nog sista chansen för dagen, Edvin. Det är nu eller aldrig. Nu hoppas jag att den inte har spottat. Den får inte ha spottat nu. Jag har tagit lite lina i alla fall. Men just nu så tar det ingenting. Håller vi tummarna då? Nita nu! Nej! Det var spott, jag orkar inte. All den motionen är onödan. Nu kanske jag aldrig träning och motion är onödan, men just nu så känns det. Jag orkar inte ligga här längre. Jag kan ju missa ett fäll någonstans. Även om vi inte fått jättemycket fäll och gäddor idag, så vet du sedan tidigare att du stryker runt mycket fisk och betesfisk i det här området. Så jag tror nog, eller jag är helt säker på, att vi har fångat en och annan fisk på kamerorna. Men det bästa det är att vi har varit i olika omgångar och samlat material exakt från den här platsen tidigare. Så jag är inte jättetaggad på att plocka upp alla saker nu och gå hem den här hemska vägen. Men jag är taggad på att åka hem och kolla igenom timtals med GoPro-material. För jag är helt säker på att vi kommer få en bra inblick till hur det ser ut i den undre världen. Alltså under vattnet, inte den undre världen, inte gangstervärlden. Vi ska inte åka till Stockholm T-central och gå ner där. Nu är vi inne i värmen och Edvin, vi kommer inte frysa längre, för vi är så exalterade till att bara börja spela här. Allting är inladdat i datorn, nu vill vi bara playa och se vad som faktiskt gömmer sig under ytan.
Ja, jag är spänd nu. Jag pallar typ inte vänta mer. Jag vill bara starta klippet här och se. Mm, ja, kör vi då. Vi gör det. Första kameran, nu sänker vi ner den här. Kommer det vara någon gris eller en ko? Vi får se. Dö. Det är ju aktivitet. Det är lite betesfisk där uppe. Frågan är... Inte lite heller. Frågan är om det är mött eller om det är löj... Jo, kolla! Va? Ser du? Det kommer en brax. Nej, det är en gädda. Det är en gädda. Du simmar sakta mot den. Typ titta. Ja. Direkt var en gädda. Den ser inte jättestor ut. Jag skulle säga att den är typ 2 kilo någonstans där. Ja, men ändå hyfsad det. Ja. Shit. Alltså, vad är det här? Det var bra. Du såg att betesfiskarna bara försvann. Ja. Men nu kommer de igen. Ja. Ser du? Gäddan bara simmar förbi. Han tog en liten titt på. Nej, nu kommer han. Ja, men skämtar du? Direkt gädda. Jag trodde inte det här. Jag trodde inte det skulle vara så fort. Nu står han där och kollar på möten. Och titta. Se gädda. Så det var han gjorde. Han typ gäspade för han tyckte det var så tråkigt. Han öppnade truten och bara... Gör han igen. Han somnade, han bara, det var en tråkig mört. Jag sover lite här och ser vad som händer. Men det är sjukt hur länge du kan stå och bara kolla på möt. Kolla. Varför öppnar den munnen för? Det är som en sådär, visst om det varit en apstor gädda, men nu är det en sån jätteliten. Det känns som att de bara ska se dem ett bete som de tror att de kan äta, borde de ju klippa det. Ja, men det gör den inte. Nu åker den iväg och bara, nej, hej då. Ser du vad mörtarna där uppe i hörnet blir rädda? Ja, den bara, ja. Jäklar vad cool, kolla. Han kanske är mer sugen på att ta de mörtarna. Nej, han vänder om igen. Ja, han kör en usväng. Men inte det där lite typiskt gädda? Att de går fram och sen så åker de iväg och lurar fisken. Och sen kommer tillbaka. Jo. Fast, ja, han lurade ju ingen här för han står ju bara och sover. Nu är han en millimeter ifrån. Oj, jag måste ta. Den kommer ta. Den kommer ta. Nej, va? Vad håller du på med? Vad är det här? Alltså det här tror man ju inte om liksom när man, att gädden håller på så här. Nu tycker jag att mötterna försvinner här lite. Nu, han kommer igen. Om det är samma. Ja, det tror jag. Men mötterna är fortfarande kvar. Nu stack de. Nu fick han syn på dem och simma iväg. Är det så här? Där kommer den, i vassen. Och nu är det inte samma, för den har ingen fläck och den där är större. Ser du? Såg du? Den vände ögonen så här mot mörten. Man såg att den började titta på den. Tror du att den här kommer tala? Ja, jag tror det. Nej. Han bara simmar förbi. Han gör inte det, men gud vad fin den var. En sån här felfri gädda liksom. Om jag var en gädda så det hade varit jag. Eller? Samma sunkiga mött. Men ser du? Ser du? Och nu kommer den! Är det den felfria gäddan? Ja, det är den felfria, det är jag. Du har simmat iväg. Du, den här kommer ju smälla på. Men jag ser att de inte är aktiva då. Ja. Han går för kameran istället. Ja, ser du? Han tittar ju in i kameran. Om kameran är mer aktiv, då vet man att gäddan inte är aktiv. Va? Fast den blinkar ju och har sig. De måste ju undra vad det är. Kolla, man ser fenan där. Tänk om du hugger på kameran så du bara skakar till. Alltså. Jag vet ju inte. Nu kommer den här igen. Nu borde den ju ta. Nu, ser du? Han har målet i sikte nu. Han har liksom kikarinstinkten på här. Det går ju inte 100 km i timmen precis. Nej, men jag tror, du vet, när det är så kallt vatten så här. Jag tror att de är så himla stela. Jag tror att de... Kolla, den gör också så här. Varför de på typ? Är det för att de ska känna döften typ? Ja, det kanske det är. Att de luktar när de öppnar munnen så de suger in vatten typ. I näsan. Eller något konstigt. Den kanske luktar skit då helt enkelt. Nu vänder han. Han backar, det är en haj. Ser du? Ser du? Fast jag tror att någon sa väl att fiskar inte kan backa. Nej, det är bara hajar, det är därför det är en haj. Är det bara hajar som kan backa? Ja, det är bara hajar som kan backa. Nu! Nej! Nej. Men vad är det med dem? Alltså, inte konstigt att det aldrig fällde. Kolla, den är tjock alltså. Den gör också en usväng. Är det andra usvängen på den gäddan? Den beter sig likadant. Nu kommer den ta. Eller? Nej, den har gett upp. Tror du det? Men varför är han där då och håller på och trickar oss och sådär? Varför kan han inte bara simma iväg då eller någonting? Jag kan titta in den 10 sekunder. Åker ifrån lite. Nu luktar han. Så bara, nej. Jo, ser du att det blev... Mörten fladdrade till när han gjorde sådär.
Ja, men det är märkliga varelser, måste jag ändå säga, vad de håller på. Nej, han ger upp för tredje gången. Alltså, det känns inte som att man kan göra någonting när gäddorna är sådär. Nej, men vad ska du göra liksom? Om de inte ens får, alltså de får hur mycket tid som helst, men det hjälper inte. Och du har en betesfisk som kan vara mer hett. Nej. Än deras naturliga föda. Det var inget mer. Nu är det ny GoPro här. Ny GoPro? Oh! Det var ingen gädda, det var en sutare. Vad fasen? De äter ju inte mör. Jäklar vad fin den var. Men du, går det suta det här där vi har kommit, då kan det gå riktigt stora gäddor som äter dem. Vad är det för någon lina som hänger där till vänster, undrar jag? Vastro. Nu! Kommer en gädda. Är det samma gädda? Nej, det är inte samma gädda. Det är en annan kamera. Fast den ser ganska lik ut. Visst gör den? Ja, det gör den. Kolla, han kollar på kameran, Han kommer klippa kameran. Nähä, vad gör han nu då? Han bara, jag går upp till iskanten och kollar om det är någon i hålet. Man blir ju frustrerad. Detta är typ som fågelskådning. Fåglarna tar inte ändå. Det här är så coolt. För att alltså, man försöker inte fånga fåglar så de kan bete sig hur de vill. Liksom. Men gäddor och sånt, det är ju ascoolt att se. Alltså, ja, man kanske kan så här utveckla någonting för att få dem att hugga. Fel dag. Nu? Nu kommer den. Igen. Vi tror du att det är samma då? Ja, det tror jag som... Ja. Alltså det är så coolt att se. Men nu tar den. Nej. Jo. Den tog den lite. Den petade till den. Och nu, yes, kolla, den spottade ut fjäll. Nu. Väck. Nej men. Jo, nu tar den. Kom igen. Ta nu då. Men vad håller den på med? Det är grat. Nu. Nej men. Missa den. Seriöst alltså. Så där kan de inte göra. Hur kan den så här hugga och sen vara jämte liksom? Jag vet inte, man blir irriterad på de här gäddorna. Ja. Oh, nu. Den där är större. Den eller, såg nej. Bestämt eller ut. Eller är den närmare kameran? Den är närmare kameran. Tror du det är samma igen? Ja. Är det fjärde gången nu då? Eller tredje eller någonting? Jo, det är samma för den har lite märke vid magen där, ser du där? Seriöst, hur mycket kan de hålla på? Han är ju intresserad men ändå inte. Ja, händer inget mer på den, så det är ny kamera på G. Nästa kamera, lite mörkare här. Där kommer en mörk näbb. Han är inte precis att han simmar 100 km i timmen mot mötten, men... Men jag ser ändå truten på han i kanten där, ser du där? Han har den kanske är bättre. Kolla in din GoPro nu. Den är ju fast större ju. Ser du? Den är inte liten. Den är ju fin! Den ser precis ut som en... Det är... Oj, jävlar! Den är vad fan är det? Vad har den i magen? Den här vill man ju äta. Inte äta, nej. Ser du? Det är den värsta kulbuken. Har den ätit en brack som lägger sig på sne eller är den böld? Du, den är ju stor! Den är ju lätt 15 år gammal typ. Det är det nog. Det är svårt att uppskatta hur stor de är under vattnet, men jag skulle säga... Fast du ser på att det är en gammal gädda på huvudet ju. Ja, men det är nog ingen 10 kilos. Nej, det är nog inte, men den är stor. Men vad har den på buken? Undrar om det är en böld kanske? Den känns lite för distinkt för det ska vara en fisk. Det måste vara en böld alltså. Nej, den är stor med. Alltså, det här kan vara metfisk. Men varför har typ alla gäddor någon slags märke på sig? Märkligt alltså. Det är en vitt märke på ryggen där. Ja, jag ser det. Nu ser man bölder med där ingen. Åh jäkla vilken böld! Såg du? Ja. Ja, nu ser den fin ut. Ja, vi vet ju sen tidigare att den här högg ju inte, för vi fick inte upp den. Nej, men... vi har inte fått en så stor gris med böld, men den kanske nafsar eller någonting eller håller på och gäspar och så här. Eller gör något annat konstigt. Är det sjukt? Vi är bara, åh, jättetrög dag idag. Är gäddorna ens aktiva? Ja, de var aktiva. Men inte på att hugga. Men den kanske hugger fast den släpper. Som de andra. Du, den där är stor. Usch, nu blir jag sugen på att bara åka dit med bilen och sätta ut spön igen. Alltså, om jag skulle gissa så är den 90-1 meter. Ja, jag tror, ja, lätt över 90. Alltså, du ser ju på huvudet att den är gammal gädda liksom. Och bönorna. Nu gapar han. Nu börjar jag. Jag tror att de luktar. Ja, jag tror också det.
För alltid när de har gjort så, då sticker de igen. Då har det varit nära fisken. Ja. De har aldrig gjort det långt ifrån. Nej. Det har varit när de har typ kollat på fisken och varit nära den. Så, okay, det måste vara någonting att de luktar och känner av läget. Ja, för det hade jag ingen aning om. Och nu, vi kanske har lärt oss något nu, Tobbe, att gäddor kanske luktar på saker innan de hugger faktiskt. Speciellt om man har en betsfisk då. Men det händer någonting på varje spö. Det gör det. Här är en ny GoPro nu. Och då, oh! Det där mött. Ja, det är en stor jäkel. Eller en sarv. Jag tror det. Eller en brax. Tycker jag ser lite så ut som mött. Det hade lite röda fenor där under. Men ja, det var ju stor ju. Nu, du. Är det grisen igen? Är det böldgrisen? Den där är stor! Jo, det är den. För den hade en fläck och spräckt fena. Den kommer tillbaka den med. Okay. Det ser ut som en ganska stabbig rygg, men du sa att den smalnar av där bak. Ja, det gör den faktiskt. Och det är inte underligt att den smalnar av där bak, för de äter ju ingenting. Nej. Nej, det är precis. Det är inte konstigt att de blir slanka liksom, när de aldrig tar en sån fin döse vid mört. Det där är inte samma gädda. Jo. Jo, det är det. Jo. Ser du vita på ryggen? Håller de på, de liksom gör cirklar runt fisken och luktar på den. Det trodde jag inte. De är ändå smarta ju. Men varför? Är de inte hungriga? Varför är de inte hungriga? Jag får ta nu. Varför det? Ja, vi fick inte upp den så. Nej, men den kanske hugger för det. Ibland försvinner mörten, du vet, och så då, att de tar den. Jäklar vad stor den är! Det är lång med. Den är nog meter plus, tror jag. Ja, jag tror det är metfisk. Det är en metfisk. Vi har ju lagt spöna alla ganska nära vassen sådär, och det verkar ju leverera. Där kommer en till gädda. Den är liten. Ja, men de stryker längs med vassen. Det här måste vara minst vi har sett. Men du, den är aktiv. Ser du det? Nej. Den såg aktiv ut. Man blir ju så frustrerad att kolla på sånt här. Men den är typ lika stor som mörten, ja. Där kommer en liten gädda på botten. Är det inte samma då? Jag tänkte om du har varit och vänt i vassen och gått runt igen som alla. De kommer ju fem gånger. Du, nu har de fått upp intresset här. Intresseanmälan kommer här. Han skrev på. Han visar intresse. Du, den kan ta. Den kan ta. Eller ska han gäspa nu? Ska han gäspa nu? Vad tror du gör? Jo, den tog! Den tog! Den tog! Oh. Nej, ser du? Han hade inte kroken i munnen. Nej. Nu fällde den. Nästa kamera, här var det mycket vattenvarelser. Partiklar tror jag också det. Men de rör ju sig. Ser du? En de typ. Simmar ju. En. Nej, alla simmar. Men det är fisk långt bort. En liten fisk på botten var det. Ja, det är typ massor till höger där, Elvin. Oj! Jag tror det var partiklar. Vad är det då? Det är typ fina mörtar, eller? Tror det. Jäklar! Ja, det där är fina mörtar. Det är ju bra gäddmat. Men jag ser också på att jag borde byta min tafs där. Den är lite krullig. Va? Det ser jag också faktiskt. Ja, varför gör det? Ja. Kanske. Det är inte lätt. Det är en borre. I alla fall. En liten borre. Han tittar i mötten. Ja, men det är ju lika stor som borren typ. Tänk nej, inte riktigt. Tänk om den hugger eller spottar eller någonting. Nej. Nej men. Han flöt uppåt. Han flöt upp som en jäkla bullflöt och så stack han. Där. Alltså det är sjukt att den kan komma från ingenstans. Men det där är en gris. Men ser du att den också är vit? Ser men det där är ju någon skada. Men det är helt albino ju. Men det där är stor. Tjock också det. Den är inte som den förra. Du, den kommer ju ta. Den kommer ta. Den är väldigt. Den kommer ta. Nu luktar den. Såg du att den luktade? Ja. Åh jäklar, den är stor. Den är ju stor ju. Ser du nacken? Men jag tror att böldgäddan var större än den där. Längre. Men den kanske är tyngre. Ja, mycket möjligt. Men det här är ju väldigt intressant. Jag vill att den simmar fram och tillbaka. Jäkla vilken gris. Nu ser han kameran. Ja, det gör han. Men visst ser man, alltså man ser på ansiktet att det är en gammal gädda liksom. Ja. Stor gammal. De andra ser ut som bebisar typ. Du, den är inte liten. Men vad har den på ryggen? Vad är det för någonting? Det är som någon har typ rollat tapetklister på honom och sen inte fått tillräckligt mycket typ.
Det här är den som vi filmar med. Det är Waterwolfen. Det är Waterwolfen. Vet vi att det inte högg någonting på den här? Men det är ju en gädda som kollar på den. Den kollar också. Men den kanske hugger fast ni inte löser ut eller någonting. Det vet man inte. Han bara står där som vanligt och glor in. Fick vi en annan vinkel där? Det var ju lite spännande. Ser ju inte så liten ut ändå. Nej, mörten var ju ändå skadad. Jag vet att den där mörten var ändå hyfsad. Ju. Så det är ju inte super... Ja. Luktar. Igen. Vi får typ börja marinera mörtarna med några luktmedel. Mm. Så att de blir attraktiva. Nu är det ju typ 5 cm från mörten. Nej. Kolla! Såg du att det allting skakade till. Skakade till när han började lukta? Oh. Jo, nej, vad nära det var! Och nu kommer tillbaka. Jag börjar gråta nu, alltså. Det kan inte vara så här mycket gädda som bara håller på att andas på mörten. Nu andas den igen. Jag gör det lite. Man ser ju ovanför, för de har så mycket underbett. Så man ser läppen bara... Den är ganska... fin. Den är grov som en stock är den. Det ser ju nästan ut som en trästock nu. Ja, man... det är nog en... ja, i alla fall. Det kan nog vara en 4 kilos. 3-4 kilos. Och nu är den om. Vilken utsväng. Tänk om man tar. Fast vi inte har vetat om det. Det kan vara så. Nej. Men jag kan vända igen. Jäklar vad grov den är. Nu har vi en annan kamera. Och den här kameran har vi... Oh, det kommer en. Kommer en gädda. Den här kameran har vi på en lina, vet jag, för den rör sig lite. Ja. Så det var en av våra tidigare klipp. Oj, nu är vi ju där och håller på typ. Eller? Nej, jag vill se gäddan. Nej, vrid inte bort! Nej! Och nu hugger den. När den vrider tillbaka sen så är mötten bort. Ja, precis. Det är bara massa fjäll. Tänk om det är så nu. Vi får se. Kom igen. Ja, mötten är kvar. Mötten är kvar. Nej! Mer. Ja, jajamän. Det är gäddan som är där och virvlar. Oj, där. Där är han. Jäklar. Nej, tillbaka. Nej. Oh. Han blev rädd för den. Det var ju sjukt. Nu är kameran still. Nu kommer tillbaka, eller? Jag tror inte det är samma. Eller? Kanske. Jo, det är nog samma. Den ser liten och arg ut. Och sur också. Så här ledsen mun ju. Nej, den bara vänder sig. Ja, det är extremt frustrerande det här. Samtidigt som det är kul att se hur de beter sig. Smäll, pang. Det är tur att det inte var en 13 kilo sen som kommer. Ja, men bara... tänk om det kommer värsta stocken liksom. Alltså typ så här 10 plus. Där man ser så här att alltså, då hade jag åkt. Jag hade stängt av datorn och bara åkt dit och fiskat direkt tror jag. Men är den sugen än den där? Den är riktigt sugen. Nu typ följer efter. Oj, nu luktar den. Jo. Simma ett. Nej, jag trodde han skulle ta den. Igen där. Nu är den nära. Och nu är den nära. Ser det ut som att de ska stöta ihop med varandra. Den kommer. Den är snart där. Den kommer ta. Nej, men seriöst. Det är ingen gös, det är en gädda. Seriöst. Det är häftigt där alltså. Men de har aldrig gått fram till liksom linsen och luktat annat. Fast nu kanske de gör det. Nej, de har inte gjort det. Luktar bara på mörten. Sjukt om man ser fenorna, hur de verkligen paddlar fram och tillbaka. Ja. Och sen så när de ska svänga, då är det så har fenorna under magen. Mm. Och när de ska åka lite snabbt, då är det bakfenorna som de använder. De tre bakfenorna. Ja, men det, de andra två är nog styra. Just stjärtfena är väl den som de får fart med. Mm. Sänker vi ner kameran på den här då. Och ser du hur mycket mött det är här, Edvin? Jäklar! Men det är jag inte säker på om det är mött. Jag tror det kan vara löja, men det är liksom knöka fullt. Fy fasen! Det är typ alltså jag har inte sett så där mycket mört någon gång när vi har lagt ner en kamera. Alltså det är ju som på film. Alltså du vet så här havsfilmerna är på ett stim så här. Det är sjukt mycket mört. Jag blir frustrerad av att kolla på det här, för jag vet hur många fina gäddor var inte där. Det var ju flera stycken alltså, och kanske meterfiska, 90 plusare, grova och
Ja, vi måste bara dit igen och besegra dem. Ja. Det är det jag känner. Jag tror man måste komma rätt av för att det ska en huggperiod. För man märker ju det. Är det inte huggperiod, då vill gäddorna inte ta. Det finns... Mött, det är en av de bästa betesfiskarna som gäddorna vet. Och tar de inte en död lite mött där som hänger precis framför näsan på dem, ja då... Det är fel. Då vill de, fel. Ja, då vill de inte äta. Nej. Så... Man kan ju testa ändra djup och man kan ju testa ändra plats på spöna, men det kommer inte hjälpa. Nej. Inte om de inte vill hugga. Så det är min lärdom från det här. Glöm inte att klicka på gilla-knappen om ni tycker om de här reaktionsvideorna när vi sänker ner kameror. Och kommentera nu, vart ska vi sänka ner kameran nästa gång? Vad ska vi göra? Ska vi använda ett annat bete kanske för att få dem att hugga? Ja, vi får se. Vi får se. Kommentera så väljer vi någon bra kommentar och kör på den. Och sen så ses vi nästa video. Det gör vi. Tja!